på välkommen tillbaka till Vi sommardel med mig, Selma. Och i den här sommardelen så kommer det vara lite mini-haul där jag tänkte visa er vad jag köpt på både H&M och Coco Panda. Och vi kan börja med Coco Panda för att det är så här, be honest, det är inte så kul. Första är den här Sen så köpte jag någonting som jag verkligen velat ha under en väldigt lång period. Och det är den här grejen från NYX. Och det är deras Powder Puff Lippy. Jag ska kolla vad jag har för läppfärg. Squad Goals heter den så. Sån skaft typ. Och den är liksom som min naturliga läppfärg fast bättre typ. Sen så köpte jag två primers. Och jag köpte två på grund av att jag inte riktigt visste vilken av de här jag skulle passa bäst i. Game Set Matte. Och den är matt så att säga. Och sen så köpte jag även All a Blur. Nu över till den roliga saken. Just det, bältet. Köpte jag ett bälte. Och jag är ingen bältetjej. Men samtidigt så känner jag att det är ändå snyggt med något så här, bara någon svart bälte liksom. Till någon outfit och sådär. Och då köpte jag bara, och den har silver här. För jag har silver smycken och sådär, då passar det bäst att ha silver, tyckte jag. Då köpte jag ett diadem. För jag kände liksom att that's cute. Så köpte jag en liten kroppa, en liten tröja. Och på ett sätt, alltså jag är inte så för liksom kroppade saker. Klar liksom varför jag knyter upp de här tröjan liksom. Nu ska jag förklara mig ganska kort. Okej, ni får tycka att jag är konstig. Men när det sitter för tight, för liksom, då kan jag tycka nej. Men när det är lite lös och lite kroppat så, det gillar jag. Och den är lite så, och den här tänkte jag skulle passa jättebra till mina många flowy pants som jag har och lite sådär. Ni har undrat länge vart den här tröjan är ifrån. Kanske ungefär, jag vet inte hur länge in i videon ni ser den här. Men det här är en vännertröja och H&M. I love you for bringing friends to your collection. Alltså seriöst, det är så kul. Jag kan börja med de flowy pants. Alltså riktiga flowy pants hörni. Som är high-waisted. Alltså det är så här långa pants. Och jag tänkte liksom, anledningen varför jag köpte de här är för att jag skulle typ också kunna ha dem till hösten och vintern. Två plagg kvar. Men det är typ, det är samma modell fast i olika färger. Och det är en par kjol. Det är en anledning varför jag skulle köpa en sak från honom var en röd kjol. Jag köpte den röda kjolen. Och det är den här. Alltså, den är så snygg. Jag trodde att vissa liksom kjolar måste man typ knäppa och sådär hålla på med. Men den här kan man bara dra upp. För det är resår. Och sen så är det ett bälte. Och jag trodde att ni såg alltså det typ den här guldgrejen här. Att det skulle liksom vara framsida som man såg. Men det är inte det, det röda man ser. Och den här tröjan, maybe. Because bring up the red here. Eller någonting annat. Okej, samma grej med den här svarta. Och den här svarta tänkte jag också att jag kunde lätt ha. Det här. Lätt ha liksom också på vintern typ. Med sticka tröja och sådär. Vilket jag tyckte nice. Och det är samma här. Att det svarta på bälte, det syns när man drar igen. Men det var allt för den här videon. Och klick gärna på genomkamp om du tyckte om det, så syns väldigt snart i en ny sommardel. Hejdå!